Välkomna till kanalen. Idag tänkte jag prata lite grann om vad är skillnaden mellan whey, vaselinproteinpulver och casein proteinpulver. Det är oftast en av de vanligaste funderingarna folk har när man går in och ska köpa kosttillskott. Man står där vid hyllan och bara kliar sig huvudet, vad är det man ska ta. Jo, bägge, alltså båda varianterna kommer från mjölk och man framställer det som restprodukter vid osttillverkningen. Vi kan börja med vaselinproteinpulver. Det är ju ett snabbt protein, men det menar man att det tas upp snabbt i kroppen. Det har tunnare konsistens. Det här kan vara lämpligt att ta efter träningen, när man bara får i sig någonting snabbt. Caseinproteinpulver, det är ju ett långsamt protein. Alltså det har ett långsammare upptag, det tas upp långsamt i kroppen. Det har tjockare konsistens om man jämför med vaselinproteinpulver. Det här kan vara lämpligt att ta som kvällsmåltid eller när man inte ätit på ett par timmar. Det är många som upplever att det här ger en mättnadskänsla. Ja, så roligt att jag har Body Science och Tyngre, två konkurrenter. Men ja, i slutändan så är det här ett kosttillskott. Och det viktigaste är att man inte ska utesluta riktig mat. Och det här är bara ett komplement. Det var allt jag hade för idag. Sköt om er. Ciao!